Järfellasta Sisuradion nettisivulla osoitteessa www.sverigesradio.se/sisuradio. Ja sivulla... Ja, välkommen till julkalendern. Avdelning, ja det är datum. Det är den tredje. Avdelning tre, något som en fackförening. Ja, det går ungefär i 0 km i timmen. Det enda som erbjuds är finska nyheter på radion. På en halvtimme kommer jag förmodligen förflytta mig 0 meter. Bitterheten har börjat nagga lite på julstämningen. Men hemma så finns det säkert någon äggtoddy eller någon annan sprit som kan lätta upp stämningen, så att säga igen. God jul!